sätt, spinna till mig. Och god morgon! Idag är det vår tredje heldag på lägret här på training camp. Och idag så ska det bli mycket roligt på schemat. Vad ska vi hitta på först? Vi ska nämligen ta att hämta ut vår hyrbil nu. Mm-hmm. Och sen så ska vi ta och sätta oss i hyrbilarna och åka iväg och surfa. Det kommer bli kul. Och det är inte supersolt idag, så jag tror det är bra att vi får vila upp vår hud, vår kropp lite från all sol. Ja, det är faktiskt riktigt bra. Jag tror det blir nice. Då ska vi se om vi hittar vår hyrbil. Vilken racerbil. Det kör vi. Nej, du kör. Okej. Och där var vi igång. Nu sitter vi i vår hyrbil på väg mot stranden. Vad heter stranden? Den heter så mycket som Coraleo. Coraleo! Yes. Hur låter det, Samuel? Fantastiskt. Coraleo! Snyggt. Och vad säger damerna? Det blir amazing! Oh ja! Amazing. Tjena! Hej! Är du med i vloggen? Oh, det här är läskigt. Hur funkar det? Ja, det funkar. Vad hade ni för åldersgräns? Jag fick inte köra bil. Nej, inte jag heller egentligen. Men sen sa han, men du får köra ändå. Fick inte. Nej, man måste vara 21. Framme på parkeringen. Nu ska man gå igenom öknen. Nu är vi framme. Ja. Yeah. Och det här kommer bli grymt. Riktigt kul. Ses på stranden. Din bräda till? Min bräda heter Kalle. Nice. Vad heter din bräda? Number 8. Big 8. Big 8 kan heta, ja. Big 8. Big 8. Bill Gates. Bill Gates. Är du taggad? Ja! Okej, nu är det bara att byta om och så snabbt ner i vattnet.
har det gått, Erik? Jag är helt slut, men det har gått bra. Hur har det gått för dig då? Ja, det har gått bra, men jag blev slut också, fast lite tidigare än dig. Har du solat? Ja, jag var mest snackat lite. Snackat med brudarna. Det är det han gör. Oh, ja. Men nu är det väl dags att dra sig vidare. Dags att dra sig vidare. Och jag, själv så skulle jag vilja ge det här en 8 poäng av 10. Det har varit riktigt kul. Mm. Det kan jag hålla med. Det har varit. Men saltet är så fruktansvärt salt, så man behöver verkligen dricka. Ja, man måste dricka mycket nu. Don't forget to drink. Nej, stay hydrated kids. Just det, om du som kollar, du ja, precis. Om du inte har på dig några sockar nu så måste du gilla klippet. Tjingling. Nu är det tyvärr slut på surfingen. Nu går vi tillbaka och åker bil tillbaka. Nu ska vi lämna tillbaka nyckeln till bilen. Men jag har upptäckt en tråkig grej. Att när man skulle hyra surfbrädorna, då var man tvungen att lämna in sitt körkort. Och sen så har jag glömt att ta tillbaka det. Så jag måste åka dit imorgon igen. Och det är typ en timme och en kvart dit ungefär. Men det är bara att göra det. Körkortet måste jag ha. Men nu ska vi snart äta och det ser jag fram emot. Nu är man mätt och belåten. Nu är det dags för kvällsmöte. Och sen är dagen slut egentligen. Så jag vill bara säga att nu är vloggen slut. Och hoppas ni har det bra. Peace.